Jag tänker så här, definitionen vad utkanten är för mig. Och då tänker jag att det är ett så här, fritt hus där man kan göra vad man känner för. Det betyder typ trygghet, gemenskap. Men att man inte behöver vara ensam. Det betyder ganska mycket på olika plan. Dels på ett personligt plan och socialt plan, som jag tänker mig att det betyder för många. Ett ställe att träffas, träffa vänner, få inspiration. Jag var med oss, var en av dem i den gruppen som var med och startade Utkanten för 2 år sedan drygt. Så för mig betyder det ganska mycket. För mig har det utvecklats till ett ganska levande och kreativt aktivitetshus. Det är alltid fix här liksom. Det finns alltid någonting att göra. Det är liksom det man inte kan, det lär man sig. Och det man verkligen inte kan, det ja, kan man få hjälp av någon annan med liksom. Så det är Utkanten för mig liksom. Att det alltid finns massa bra folk här som man kan hänga med, och att det är en miljö där man kan komma, där ingen kan säga åt en vad man ska göra och inte göra. Så länge man inte inkräktar på en annan person eller en annan aktivitetsgrupp, så kan man i princip göra som man vill. Med ett ord tror jag skulle säga kulturaktivistcentra. Det är en väldigt stor lokal som har jättemånga olika funktioner och möjligheter. Både fester och sociala saker och möten och politisk kamp och gemenskap. Det fanns ju en idé bland oss som startade det, eller var med och drog igång det. Sådär. Men sen så är ju tanken också att alla som kommer hit ska vara med och forma det till det som, så att det blir vad alla som är aktiva är, gör det till. Hänger ju folk här på dagarna också och gör massa olika saker. Dels fixar på Utkanten och bygger och målar och förbättrar hela tiden. Det är det som är så roligt också, att varje gång man kommer hit har det hänt någonting nytt. Det kan vara en ny målning eller någon som har lagt golv eller byggt upp en vägg eller fixat i freeshoppen eller någonting annat. Jag tror att är man engagerad i Utkanten så är man engagerad i ganska mycket på huset. För mig är det inte som att jag är engagerad i en grupp och är här bara när det är sånt engagemang, utan man kan hjälpa till med lite av varje. Man är liksom en del av huset. Jag tror att Utkanten behövs för att det finns otroligt få ställen i Sverige och i Malmö där man kan bedriva någon sorts kreativ och alternativ politisk verksamhet under väldigt fria former. Vad händer? Det är en massa olika saker. Till exempel så är det folkkök varje måndag. Och vi har separatistiska torsdagar. Och nu har det precis börjat ett dansgäng, kanske man kan säga, på onsdagar. Och det är cykelmäck. Och Malmö feministiska körrep här på torsdagar. Oj, vad gör jag inte här? Ska jag snarare säga. Typ träffa folk. Dekorera väggar. Ja, måla graffiti, bygga grejer. Oj! Här finns jättemycket färg, här finns maskiner som man kanske inte har hemma. Man har chans att måla stora målningar på väggarna. Man kan anordna festivaler och fester. Man kan fixa folkkök ihop. Det är väldigt mycket socialt, men också väldigt mycket en chans att faktiskt tillsammans leva den politik som man lever varje dag. En samlingspunkt och styrka. Här blir vi så många. Man kan göra så mycket mer när man är flera. Alltså, vi bygger ett nytt kök. Av typ från början ingenting. Det låter ju först helt jävla omöjligt, men alltså, när man är en grupp som så här ger sig fan på att nej, vi ska fixa ett kök, fan då går det ju liksom.
Alltså det är ju så hela utkanten funkar att... Vi gör det liksom. Kan man titta förbi fast man inte kan någonting eller? Varje helg så är det olika fester. Det är både punkspelningar och det har startat en popklubb nyss och tjejfester och det har varit teknofester och alla möjliga olika. På ett sånt här aktivitetshus så går det lite hand i hand med att ha musikarrangemang. Med tanke på att det inte finns något annat ställe som aktivt har punkspelningar eller överhuvudtaget sådana musikarrangemang som inte ska vara vinstgivande så betyder det jättemycket för nya så här, lokalakter. Hur mångt och mycket säger typ utkanten som är typ punk- och hardcore-scenen i Malmö just nu i alla fall. Så här, vilket hade varit svårt att se hur det skulle kunna vara utan det stället. Och sen så tänker jag framförallt också, även om det inte bara handlar om banden, så handlar det om att man har andra arrangemang i samband med sina punkkonserter. Att man kanske har en stödspelning för asylgruppen eller att man kanske har en stödspelning för någon person som behöver det. Eller kanske en spelning i samband med något politiskt engagemang som finns i staden. Ja, men jag tänker att skapa en plats för alla möjliga uttrycksformer som kanske inte hade uppstått annars. Där man inte, en plats där man inte behöver be någon lov för att få göra saker. Där man inte behöver gå igenom värsta långa byråkratiska processen. Och framförallt där ingen har kontroll över den. Jag tänker att utkanten representerar ett nätverk av grupper av människor och av olika personer som man inte kan hitta någon annanstans. Och där det blir ett fritt utrymme för att kunna så här, knyta kontakter och för att kunna prata med olika människor. Eller utkanten betyder väldigt mycket för mig och jag tror att det betyder ganska mycket för väldigt många människor i den här staden. Bröd och frihet är ett folkkök på måndagar som är gratis mat för alla besökare. Tanken är ju att alla som vill umgås, som vill äta, som inte har råd med och äta på restaurang eller vad som helst, kan komma hit och umgås och träffas. Och också då ge ett bidrag så mycket som man har råd med. Vegansilla. Vi har haft det i sammanlagt 4 år tror jag. Så. Och varje söndag så åker vi ut till... ut på natten med bil och hämtar, letar upp i livsmedelsaffärernas containrar och tar mat som de har kasserat men som är långt ifrån dålig liksom, som fortfarande går att äta. Typ gratis middag på måndagar. Så man träffar alla sina vänner och så är det domstratt då. Och ja, det är fett. En ganska spännande grej att göra är ju så här, klimatsynpunkt och ekologisk synpunkt. Då. Att tillvarata alla resurser som faktiskt finns. Så det är det som är idén bakom det hela. Att man visar hur man på grund av överproduktionen av livsmedel och så kan man visa hur... man faktiskt kan ta del av den överproduktionen och laga gratis mat åt människor som kan komma hit och äta. På ovanvåningen så har vi fixat ihop en hörna där folk kan lämna och hämta kläder och saker. Och allt är gratis. Pre-shoppen till exempel, där sorterar folk ut saker som de inte vill ha i sin garderob eller sin bokhylla eller... bland sina saker.
och så får Anna hämta det. Ofta när jag är här så tittar jag om det är någonting roligt. Och ja, ibland hittar jag någonting kul. Forskningsgrupp, forskningsavdelningen är väl en hackergrupp som träffas på tisdagar. Som håller på med olika... olika projekt. Jag vill inte uttala mig, jag vet inte så mycket. Jag skulle nog säga att det är ett hackerspace. Det som är i pappret där, det är motstånd, va? Ja, det är inte något sånt om tre motstånd. Ska de ligga där, på den där? Ska de ligga där? Vi ville starta en separatistisk grupp här på utkanten. Och då började med att vi hade varannan torsdag. Där vi hade hela huset för oss själva. Chans att planera saker, chans att ha möten eller göra aktiviteter. Lära känna utkanten. Jag tänker att det är väldigt viktigt också att försöka bredda vilka som känner sig välkomna här. Och se till att folk som kanske vill ha ett utrymme för att göra någonting får reda på att det här utrymmet finns och att de kan utnyttja det. Folk kanske vill komma hit för första gången och har inte varit här förut och vill titta igenom vad det finns för olika möjligheter och vad det finns för rum, till exempel gymmet eller skintryckshörnan eller freeshoppen och köket och sådär. Det är öppet för alla liksom. Alltså, så länge man är schysst liksom. Så länge man har lite så här hyfsat sunt förnuft och om man har så här lite hjärtat på rätt sida liksom. Vi har ju som en, som jag säger, en värdegrund. Vi vill motverka alla former av förtryck till exempel. Med tanke på att utkanten är ett hus som har vissa regler, att det inte får vara någon sexism, ingen homofobi, ingen rasism, så är det är människor som har ett så här kritiskt tänkande mot vad förhoppningsvis i alla fall, vad samhället sätter för normer mot för alla. Jag tror att den politiska frigörelsen och den kreativa frigörelsen på något sätt hänger ihop. Så att ett sånt här ställe stimulerar människors kreativitet. Det är väl också en tanke med utkanten att det ska vara att så lite som möjligt ska kosta någonting överhuvudtaget. Det ska vara till för folk som man ska inte behöva ha en massa pengar för att kunna vara här. Utan vi kan utnyttja att vi har en massa andra resurser som vi kan byta med varandra. Så vi tar ju inga bidrag från varken så här kommuner eller staten. Några typer av bidrag som går att dra in när de inte är bekväma med verksamheten längre. Det här är ett hus som är till för oss alla. Där vi ska kunna hämta styrka i varandra och kunna göra roliga saker och kunna utnyttja att vi har ett helt hus. Att vi har jättemycket möjligheter, både tid och utrymme. Jag tycker att det är skönt och bra och viktigt att utkanten finns här. För att man säger... den kreativa miljön eller politiska klimatet i Sverige så här, är så pass dåligt att det i princip är omöjligt att driva alternativ så fri kulturverksamhet. Alltså man kan göra sina drömprojekt. Ja, det är det bästa med utkanten. Det är möjligheterna.